Klart. Ett. Två. Kör. Ett Tyson Demands och tre Valour Kronos öppnar bäst, sedan fem Santis de Roa. Galopp för fyra Admirer. Tre Valour Kronos leder före nummer ett Tyson Demands, fem Santis de Roa. Sedan är det nummer två Unit Brodde. Som femte sedan nummer åtta Quattro Tull. Sedan nummer 6 Ackerman och 7 Infinitus. 3 Valour Kronos med 5 Santis de Roa på utsidan. 500 meter än 15,4. 2 varv återstår. Det är 3 Valour Kronos som leder. 5 Santis de Roa finns på utsidan. Som tredje häst nummer 1 Tyson Demands. Som fjärde nummer 2 Unit Brodde. 3 Valour Kronos före nummer 5 Santis de Roa som backats ner i rygg. Sedan som tredje följer 1 Tyson Demands, sedan 2 Unit Brodde, 8 Quattro Tull, 6 Ackerman och 7 Infinitus. 1000 meter, 1:14,8. Det är drygt 1500 meter kvar och det är nummer 3 Valour Kronos. Före 5 Santis de Roa. 1 Tyson Demands, 2 Unit Brodde. Längre ner som första häst i andra spår nu nummer 7 Infinitus. Sedan följer 8 Quattro Tull och 6 Ackerman. 3 Valour Kronos i rygg nummer 5 Santis de Roa. Första häst i andra spår nu nummer 1 Tyson Demands. I tredje par följer 2 Unit Brodde, 7 Infinitus. Avslutar gör nummer 8 Quattro Tull som utvändigt tar 6 Ackerman. Hästarna inne på slutvarvet. Leder gör nummer 3 Valour Kronos. Första häst i andra spår 1 Tyson Demands. Där bakom finns invändigt 5 Santis de Roa. I andra spår nummer 7 Infinitus. Tredje par invändigt för 2 Unit Brodde. Längre ner i andra spår nummer 6 Ackerman. Invändigt avslutar nummer 8 Quattro Tull. Samtidigt som man når 2000 meter efter en 15,4. 550 meter till mål. 3 Valour Kronos. Utvändigt nummer 1 Tyson Demands. Där bakom finns 5 Santis de Roa. 3 Valour Kronos. Längden före 1 Tyson Demands. I rygg på ledan nummer 5, Santis de Roa. I andra spår 7, Infinitus. Attack i tredje spår nu från nummer 8, Quattro Tull. Först in på upploppet, nummer 3, Valour Kronos. Utvändigt 1, Tyson Demands. Här kommer 5, Santis de Roa. Här kommer 8, Quattro Tull längst ut. 3, Valour Kronos. Jagas ut av 1, Tyson Demands. 5, Santis de Roa. Och längst ut nummer 8, Quattro Tull som kommer närmare och rämnare. Men det är 3, Valour Kronos.